Alla lamporna är igång. Vi sätter oss i studion här för att spela in en årskrönika. Det är perfekt det här. Välkomna till Sundhult, vår kanal. Och idag tänkte vi summera året 2023. Och se vad som har hänt både på gården. Men för er som är nyfikna så kommer vi också presentera lite YouTube-statistik. Vi kanske ska börja med det. Vi har under 2023 publicerat 55 filmer, om vi räknar med denna också. Och 22 stycken shorts dessutom. Och tittar vi på hur många visningar som vi har haft under året, så har vi haft drygt 460 000 visningar. Och det är ju faktiskt lite coolt om man tänker på hur många visningar det blir per dag. Det är alltså mer än 1000 visningar per dag som tittar på våra filmer. Förra året var vi över 1000, för då var vi på ungefär 390 000 visningar på ett år. Och nu har vi alltså kommit upp i drygt 460 000. Året är inte helt slut än, men jag tror det var att vi hade ökat med 16% någonstans där mot föregående år. Mm. Men vet, vi kanske får 40 000 visningar på den här filmen, så att vi kommer upp i 500. Innan nyårslaget. Ja, ja. Om ni ser till att dela den här videon riktigt frekvent, så kanske vi kan lyckas med det. Ja, vad har vi då gjort filmer om? 19 stycken filmer har vi gjort om vårt bandsågverk. Och saker som vi har tänkt att göra med bandsågverket. Till exempel en bastu. Lika många filmer har handlat om våra Highland Cattle, om våra hagar och regenerativt jordbruk. Vi har 4 stycken filmer som vi har producerat om vedhantering och lite annat om skog. Och sen har vi lika många, 4 stycken, om solceller, elbilar. Och sen har vi 3 stycken filmer som vi har producerat om den här studion som vi sitter i just nu. Och i den här studion så har du också producerat 3 stycken filmer där det har handlat om recensioner av böcker. Jag tror i alla fall att allihopa var här i... Nej, det har varit utomhus också, vet jag. Bland annat en bok om orättvisa fördelar för den småskaliga gården. Hur man kan använda sig av orättvisa fördelar för att ta sig framåt. Den vet jag att den gjorde jag utomhus i alla fall. Vad har ni då velat titta på utav de här filmerna? Om vi ser till topp 10 så är det 3 stycken som har hamnat över 20 000 visningar. Och de handlar allihopa om vårt bandsågverk. Tittar vi på övriga listan här med de här 10 så är det alltså 7 stycken av dem är om bandsågverk. En handlar om solceller. Och 2 stycken om ved och vår vedmaskin. De här filmerna som du berättar om nu, de är alla producerade eller publicerade under 2023? Ja. Så att det här är de, då har jag tittat på bara de filmerna som vi har producerat under 2023. Om vi istället lägger till tittningar vi har fått under 2023, men även på äldre filmer. Då är det 2 stycken filmer som kommer in på topp 10-listan. Och det är 2 filmer som vi producerade under förra året. Där den ena var jag som presenterade vår statistik över våra 5 första år med solceller. Och sen hade vi en film där du intervjuar Göran som har kört med sin Tesla 43 000 mil. Båda de här filmerna har alltså fått över 10 000 visningar under 2023. Bara så, under 2023? Bara under 2023. Och då har de visningar som också kommer till för 2022 då de publicerades? Ja, precis. Jag tror solcellsfilmen hade typ 45 000 visningar under 2022. Och sen har den då ökat ytterligare i år med 13 000 visningar. Vi kan ju dyka lite djupare in i vad som ligger bakom de här filmerna då. Om vi tittar på de här filmerna som har varit mest populära, så har det ju handlat om vårt bandsågverk. Det var ju förra året när vi gjorde den årskrönikan som vi berättade att vi hade beställt ett bandsågverk
Och vi visste ju då att leveranstiden, det var att vi skulle få det levererat någon gång i slutet på sommaren 2023. Men vi började ju tänka på hur vi skulle göra med sågverket, vad vi skulle ha det. Skulle vi bygga ett såghus och lite annat? Så vi tänkte att vi får åka och göra ett studiebesök hos någon som har ett sånt här sågverk. Och då noterade vi att Emil som bor utanför Värnamo har ett nästan exakt likadant som vi skulle beställa. Skillnaden var att han hade kompletterat med hydraulik och en lite större motor. Sagt och gjort, i slutet av april så åkte vi till honom och gjorde intervju om hur han använde bandsågverket och hur det fungerade för honom. Och det resulterade ju i tre utav de här bandsågsfilmerna. En liten serie där vi tittar på hur det fungerar och så. Och det gjorde ju också att vi bestämde oss för att vi ska nog också ha hydraulik. Även om vi fick slanta upp lite extra pengar för det, så tänkte vi att på sikt så är det bättre att spara på ryggen. Och samtidigt så ökade ju värdet på sågverket då, om man vill sälja det senare. När sedan bandsågverket kom där i slutet på sommaren, så gjorde vi ett antal filmer om det också. Bland annat hur vi får själva leveransen, lastar av det. Och sedan hur vi trocklar in det i träverkstaden. För vi bestämde oss att vi sätter det i det som vi har tänkt att vara vår träverkstad, alltså finsnickeriverkstaden där vi har tänkt ha hyvel och lite sådana här saker. Men där kunde vi ställa det under tak till dess att vi har bestämt oss för hur vi ska göra. Under lugna och ordnade former. Prova att känna in hur logistiken är och titta hur vi vill ha med platsen runt ett såghus. Och vad det skulle passa på gården att ha det. Vi har ju en gammal sågbyggnad och lite sånt där som ni vet om ni har tittat på de där filmerna. Och sen då hur vi monterar ihop det och provkörde. Vi har gjort några filmer om hur höjdmätningen fungerar, hydrauliken. Och en av de mest tittade filmerna om bandsågverket är ju när vi sågade den första stocken. Vilket var väldigt spännande. Även för oss. Så att det, ja. Och vi kommer ju att göra fler filmer om bandsågverket. För som du sa så har vi ju haft filmer som angränsar till det. Med att prata om att bygga en bastu. Att göra det här i stolpverk. Och ganska nya filmer som faktiskt är gjort i den här studion. Där vi använde tvn och den väggen där istället för... Studion har ju också varit en del filmer under året, hur vi har renoverat lite och hur vi har valt med färgerna, äggoljetemprar i grå färg på väggen, som vi blev väldigt nöjda med. Sen är vi inte färdiga här, vi ska tapetsera, vi har gjort i ordning en hörna där vi redigerar våra filmer och så. Tidigare satt vi på ett annat ställe i huset, men nu har vi här inne med ett höj- och sänkbart skrivbord bland annat. Och också använt det här rummet för att när man har distansmöte så kan man sitta här. Eller som jag har hållit ett par olika föredrag, distansföredrag om elbilar och om regenerativt lantbruk. Har vi också kört på distans ifrån den här studion. Och just om regenerativt lantbruk har vi ju även gjort en hel del filmer om. Och hur vi har lyckats förbättra våra marker. Ganska ordentligt har vi sett en förändring i år jämfört med tidigare år. Vi vinterbetade mycket förra året. Det har vi gjort under ett antal år har vi vinterbetat. När du säger vinterbete... Ja, just det. Ja, precis. Jo, när jag säger vinterbete nu, det vi gjorde förra året, då handlar det egentligen... till största delen om balbetning. Det vill säga att vi har satt ut balar i hagar och på vallarna. Och sen äter eller betar djuren då ifrån de här balarna istället. Och där har vi sett en fantastisk effekt på där vi har ställt balarna. Vi har ju ställt dem strategiskt för att vi ville testa och se om vi kunde få en effekt. Att vi kunde... minska mängden veketåg som har blivit
mer och mer på många ställen här. Och då brukar man ju säga att veketåg, det kommer där det är blött. Så att man måste dränera. Det är det som man behöver göra för att få bort veketågen. Men det vi har sett innan när vi har lyckats att minska veketågen genom att slå upprepade gånger. Då har vi sett att så fort vi minskar veketågen så blir det också torrare. Så det blir en liten dubbeleffekt. Så att det vi har sett nu i år är ju en otrolig skillnad på de ställena där vi då förra året satte ut ensilagebalar och djuren fick gå och beta på vintern. Och där har ju på vissa ställen, alltså veketågen har ju helt och hållet försvunnit. Och vi har ju provat tidigare med att både putsa bort upprepade gånger. Vi har plöjt och gjort flera olika saker, men det har alltid kommit tillbaka. Ja. Men som det ser ut nu, så den biten bland annat som vi pratade om, där har ju djuren knappt betat i år, men ändå så är gräset kvar. Än så länge. Vi vet inte hur det blir över tid, men det ser ju väldigt lovande ut. Mm. Och det vi gör nu i år, det är ju att vi testar och sätter ut balar inte på hela ytan, för vi vill se skillnaderna. Vad är det som ger effekt? Men vi kommer att beta, fortsätta och sätta ut balar och beta på de här ställena även nu i år då. Men det som är ganska fantastiskt är ju att vi fortfarande nu i december verkligen har vinterbetning, äkta vinterbete. Och inte bara i december, vi är bara någon dag före nyårsafton. Ja, och våran tjurflock då, som vi nu har här i Sundhult, har alltså inte blivit utfodrad med ensilage eller hö under hela den här hösten och början på vintern då. Utan de har fått nytt gräs. Vi hade ju en mild höst som varade fram till mitten av november då det plötsligt slog om och blev snö. Och sen så har vi haft snö under ovanligt lång tid för att vara den här delen av vintersäsongen. Mm. Men tjurarna har grävt fram gräset, det gröna gräset under snön. Mm. Och nu har det ju nästan varit aprilväder den senaste tiden här runt jul och mellandagar. Så att då har det försvunnit och kommit tillbaka och då har de ju hittat det gröna betet där under också. Mm. Ja, det är ju det som är så fantastiskt nu. Att det är ju inte så att det är visset gräs de äter. Utan det är ju grönt gräs. Mm. Och det blev ju i princip frystorkat i november. För i mitten på november, vi hade ju jättekallt i november. Och sen kom snön på det kalla. Så att det gick från att vara grön tillväxt till att bli minus 10. Och sen kom det snö uppe på, men inte så mycket snö. Och snö, eftersom snön kom på den redan hårda marken så hade ju inte gräset fastnat så att säga. Det fastnar ju inte i snön. Och det blev inte så mycket snö heller. Utan de har lätt kunnat ta fram det. Men som du säger, vi har ju, det är ju tokigt, verkligen tokigt år. Med aprilväder i december och i mars när våren brukar börja komma, då hade vi fortsatt vinter hela mars. Och sen slog det om, blev vår i april när alla våra kalvar började födas. Och sen blev det ju torrt. Det regnade ju inte, utan det fortsatte bara att vara torrt, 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 torrt. Dålig tillväxt på vårt gräs i bete och vall. Ja, så då började man ju bli lite orolig över att inte det skulle växa. Till att börja med så tyckte man, det har ju fortfarande, det är ju bara vår, det kommer. Men sen i juni, då när det fortfarande inte hade regnat något mycket att tala om, då fick vi ju helt enkelt ta en första skörd fast det inte var särskilt mycket. Och jag är ju aldrig någonsin, det skulle väl vara 2018, men då skördade vi väl knappt. Jag kommer inte ihåg, jag tror inte ens vi skördade då tidigt. Så att så här lite när det verkligen har blivit skörd, så lite som det är i år har vi ju inte fått på första skörden. Sen började det ju regna, midsommar. Det är ju klassiker att det regnar till midsommar. Och sen slutade det ju inte regna. Sen bara fortsatte det att regna. Som tur var så hade vi ju bestämt oss för att utöka
med en del nya arrenden. Vi hade en granne här som undrade om inte vi kunde eller arrendera hans hagar och beta dem. Vi ökade ju även förra året. Och i år hade vi väl egentligen tänkt att nej, men nu behöver vi inte utöka, utan nu behöver vi inte stängsla så mycket i år. För det la vi ganska mycket tid på året dessförinnan. Året dessförinnan. Ja, precis. Men eftersom den här marken som vi blev erbjudna att arrendera låg så bra till mitt emellan våra hagar, så hoppade vi ju på det ändå. Och det får vi ju säga så här i efterhand, även om det tog lite tid med stängsling under våren, så var det ju en väldig tur med tanke på hur dålig tillväxt det blev då. Och vi har ju i och för sig betat andra delar som vi inte har betat tidigare, som vi bara har skördat, där vi har haft djuren nu senare på hösten, tjurflocken då, som har gjort att vi har kunnat hålla dem på bete så länge. Mm. Och sedan så är det ju så att vi lär oss hela tiden med det regenerativa. Och då pratar man ju ofta om att gräset ska få återhämta sig och komma tillbaka. Men det som man inte pratar lika mycket om, det är ju att det verkligen ska få vila. Att det verkligen ska få gå tid innan man tar dit djuren igen. Och med mer mark så har vi bättre möjlighet att låta gräset vila. Och att gräset får vila, det gör ju att man ökar biodiversiteten. Och det fick vi lära oss när vi var på betesutbytet här utanför Falköping, Jökhem. Där en massa regenerativa bönder träffades på ett ställe och vi fick träffa Alan Williams också från USA, som verkligen kan det här med regenerativt lantbruk. Och då liksom, det var en av nycklarna som han berättade om, att man måste låta betet verkligen vila för att öka biodiversiteten i marken. Ja, och då pratar jag om en extra lång vila. Inte den vilan som vi har i vanliga fall. Nej, inte återhämtning. Nej, utan en vanlig återhämtning. Då har vi ju en kanske 45 dagar. 30-45 dagar. Och sen kommer de tillbaka igen. Utan det alla pratade om var ju att ha med oregelbundenhet ha en extra lång vila. Och det är klart, för att man ska få den här biodiversiteten, då behöver du ju fröa av sig. Så därför behöver man ha de här oregelbundna extra långa vilorna. Och det har vi ju inte haft hittills. Utan vi har ju följt våra betesplaneringar och hela tiden återkommit ett antal gånger under varje säsong till varje. Så det ska ju bli spännande under nästa år. Om det blir ett något mer normalt år, så att vi får en mer normal tillväxt. Då har vi ju nu jättebra förutsättningar. För att vi har utökat areal. Biodiversiteten, det gör ju också att man får fler växter som kan starta tidigt på säsongen och växa sent på säsongen. Som gör att vi kan öka betessäsongen. Mm. Nu ser vi betar alltså ända fram till slutet på december. Och det betyder ju att det går åt färre balar som färre traktorer behöver slå, bearbeta, köra ut. Och vi behöver inte ha någon plast. Mm. Så att det blir mindre insatsvaror. Och vi vet också att det regenerativa får fart på marken. Så att vi har ju inga insatsmedel i form av konstgödsel och sådana saker heller. Så att vara lite smart på det här sättet, det gör ju att det blir en bättre ekonomi på det sättet som vi håller djuren. Och det ska vi vara glada för det också. För vi vet ju att förra vintern där, så började ju slå med höga energipriser som spillde över på foderpriser, plasten, och så blev det inflation och alltså många delar som påverkar, som vi klarar och inte känner av lika mycket då, kanske tack vare att vi har begränsade insatsmedel. Förra året var ju första gången som vi testade att rulla hö utan plast. Där kan vi ju se att det blev ju mögel utanpå ett litet tunt lager. Men även om man behöver slänga det lagret, så jämför du med vad plasten kostar för en bal, så är det ju egentligen dyrare. Men man tänker ju inte så, för man tänker ju bara spill. Och vi har förvarat dem under tak. Ja, det har vi gjort. Ja, precis. De här har vi ju inte kört ut i förväg. När vi skördade dem, då hade vi ju tänkt att vi skulle kunna skörda vanligt hö.
det vill säga löspressat som vi har gjort tidigare om året. Det trodde vi ju att vi skulle kunna skörda senare under sommaren till våra hästar. Det blev ju aldrig möjlighet. Det bara regnade ju, så vi hade ju inte en chans. Så nu har vi ju tagit ut av dem. De storbalarna har ju våra ponnyer fått äta. Och sen även tjurkalvarna, när vi har avvant dem, så har det varit praktiskt att ha inne i laggorn när vi har utfodrat. Det är lättare att utfodra när man ska ta lite pö om pö från en bal, så är det lättare när det är hö och inte ens lår. Det får vi väl se nästa år om det blir några sådana balar. Man kan ju aldrig, man kan ju inte bestämma i förväg. Men det vi som har varit en väldig skillnad i år, eller vad ska jag säga, det är ju att vi har ökat antalet djur ganska så mycket. Vi har försökt att göra det egentligen ända sedan Solskensfarmarna startade 2016. Så har vi egentligen tänkt att vi skulle öka upp lite snabbare för att få kunna beta med bara våra egna djur i bygden. Men olika omständigheter har gjort att det inte har. Det var inte alls så lätt att köpa djur som vi trodde. Svårt att få tag på de djuren som man vill ha. Det är betydligt lättare att avla själv och bestämma vad man vill ha för någonting. Så nu i år var ju första gången som tjurarna, som vi hade två flockar med djur som vi hade delat upp i släktskap, så att vi kunde ha våra egna tjurar. Så att nu de kalvarna som föds om några månader, de kommer att ha pappor som är födda här i Kärnebygd. Tidigare så har vi ju köpt avelstjur eller köpt intjur. Mm. Och något år så har det misslyckats ganska bra, så vi har fått väldigt få kalvar, så vi har haft en liten dipp. Men vi trodde att vi köpte en bra avelstjur och han var snygg och han var lugn, men han var inte så intresserad av att göra kalvar, och då blir det inte så bra avelstjur av det. Så det har ju varit en grej som har gjort att det har tagit tid för oss att öka upp. Våra djur går ju, för er som inte vet om det, utomhus utan ligghall året om. Och en av de filmerna som vi har gjort, det var ju när vi hade ett kontrollbesök för början på förra året. Då, det kom ju alltså en veterinär och tittade på hur djuren har det, hur de ser ut, vad de har för skydd och sådana saker på de platserna som vi har. Vilket blir en certifiering för våra konsumenter då, att när vi har så liten flock att de tittar på alla djuren och så och vet att de har det bra. Och det är naturligt. Det är som du säger, tjurarna får göra sitt naturliga jobb för att utöka flocken och med kalvar. Och det har peppa fungerat väldigt bra med kalvningarna och så också. Ja, och vi har ju valt att satsa på mera naturligt överhuvudtaget. Vi kastrerar inte några kalvar, utan vi låter dem bli tjurar. Och det funkar ju väldigt bra. Det blir inte några större slagsmål eller så. Utan den tjurflocken är ju den lugnaste flocken. Lite väl lugn ibland när man ska flytta på dem och så. De har inte bråttom. Nej, de kan vara lite tröga. Vi har ju haft för ett antal år sedan, så hade vi ju sådana som bara sprang. Ja. När de såg något främmande så bara sprang de. Men vi har ju verkligen... Allt eftersom. Med de här, vi har ju flyttar ofta mellan små follor. Mm. Och det gör ju att vi, även om vi inte är tätt in på djuren varje dag, så är vi hos dem och flyttar dem och rör dem. Och i princip alla utav de här tjurarna som vi har nu är ju klivänliga. Ja, alltså att det går bara att gå fram och klia dem. Men det är ju också en sån sak att vi kliar inte vid huvudet. Mm. Vi vill inte uppmuntra att de gnuggar sig med hornen mot oss, utan vi kliar alltid bak till. Det gör vi ju både på kor och tjurar, och det tycker jag är en väldigt bra vana, att man inte uppmuntrar det, utan att man gör det, man tänker alltid på säkerheten. Och vi har ju haft en tanke, då blir det väl mer när man tittar på korna, att vilka individer vi väljer kvar för att få en flock som passar oss. För det är inte bara så att vi tittar inte bara på de som ger mest kött på det sättet, utan det ska vara lätt att sköta. För är det lätt att sköta så kostar det inte så mycket. Mm. Så då när vi säljer köttet, så, eller väljer om vi ska ta väck några kor, så har vi ju valt för att få en lugn och trevlig flock istället. Ja,
Och det gäller ju även förra året så slaktade vi en tjur som inte var så gammal. Bara för att han ställde till det i flocken. Han sprang ut och rev ner temporära stängsel. Och det tar så oerhört mycket tid. Så då är det bättre i så fall att slakta tidigare. Och då har vi också kunnat ha ett bredare utbud i butiken. För det har vi sett tidigare att vi har ju många olika kunder. Och vissa vill ha lite billigare kött. För vissa är det viktigare att det är hög fetthalt, mer fett, marmorerat fett i. Vilket vi ju då får med våra kor. Och vissa vill gärna ha då ett mört ungtjurskött som vi ju då fick. Men det lär vi ju inte ha särskilt ofta. Men det hade vi ju då, har vi ju då haft nu under året eftersom vi slaktade i slutet på förra året den här extra unga tjuren då. Men Annars så är ju tjurarna ett par år innan de slaktar sig. i vanliga fall så är de ju 3 år. Ibland, någon enstaka gång är de ju kanske 2,5. Men ofta så är de 3 år. Runt 3 år. Runt 3 år eller något äldre. Och om vi då slaktar en avelstjur till exempel så kan det ju vara ytterligare äldre. Men det har ju inte varit några som helst, alltså köttet har ju varit Ja, jättefint. jättefint. Ja. Och man har ju ofta blivit varnad. Jag vet första gången vi slaktade en ko så blev vi ju varnade för att det skulle vara senor och att det skulle inte gå att äta. Men så har det ju inte alls varit utan det är ju istället premiumkött då. Så det har vi ju nu att vi säljer, att vi har vårt vanliga tjurkött och sen har vi premiumkött som då med kor. Och det vi har satsat på nu i år, det är ju just att förändra lite eller skruva lite på försäljningen, hur vi säljer och hur vi paketerar det vi säljer för att kunna få upp volymen. För att vi ska kunna ta hand om mer marker och bruka mer marker regenerativt så måste vi få upp antalet djur. Och då måste vi också kunna få avsättning för köttet för flera antalet djur. För vi har ju inte råd att bara ha djuren gående och bara vara en kostnad då. Så det vi har i början på året, eller egentligen vid årsskiftet förra året, då såg vi hur det började gå ner. Men ja, det var ju den allmänna med konjunkturen, så såg vi hur efterfrågan minskade. Men nu egentligen var det väl i mitten på det här året tror jag, som vi fick det att vända uppåt igen. Rekoringarna, som ju har hela tiden varit en ganska så stor säljkanal för oss. Där lyckades vi vända så att det gick uppåt. Det går fortfarande neråt tror jag i många delar av Sverige. Men här har ju vi för vår del så har vi ju lyckats gå upp och haft rekordförsäljning i år i både Varberg och Falkenberg. Dels genom att vi har sett till att göra annonser på Facebook. Sponsrade inlägg så att man visar att rekoringen finns. Bara några. Det Det var en i Falkenberg och en i Varberg tror jag. Ja. Och då såg vi att sådana som redan var medlemmar i rekoringen fick en påminnelse om att jaha, rekoringen finns fortfarande. Och kunde hitta in till rekoringarna igen. Och även genom att vi taggar som admin i en rekoring att man kan tagga alla inför en rekoring och säger glöm nu inte att beställa. Och sen så har ni gjort ett bättre sortiment som passar för ekorring. Ja, det vi har trott tidigare så har vi ju trott att ja, men kunder vill nog inte köpa så mycket åt gången utan man vill köpa just det som man ska använda till veckan eller den här månaden. Men vi sa att vad tusan, vi testar väl och gör en större kasse. Om vi bara säljer en sån större kasse så kan det ju vara bra. Men givetvis med rabatt då. Jämfört med, alltså kilopriset på köttet blir ju billigare då. Och ända sedan vi introducerade den där kassen i början på, eller någon gång i somras, så har vi ju sålt en sån kasse varenda vecka. Och ni 7 kilo då åt gången. Och det är ju inte samma person som köper varje vecka, men det spelar ju ingen roll. Om vi har 25 personer som har köpt den här kassen, det funkar ju jättebra för oss. Och även att vi har haft fler olika, alltså en stor nötfärskasse, en liten nötfärskasse, korvkasse, olika sådana. En del vill inte behöva tänka lika mycket. Jag är ju likadan. Jag köper gärna en ostkasse
från Skriaost. Ett lätt val. Ja. Att slippa göra, ta ett beslut utan bara ta och sen är det fixat och färdigt. Ja, och sen blir det ju även bra ur svinnsynpunkt. Att om jag vet att jag köper den här kassan som Skriaost har sett ut, så vet jag ju att ja, men då har de förmodligen lagt i de ostarna som de har väldigt gott om just för tillfället. För jag vill ju inte att de ska ha svinn heller, utan och jag tycker ju om dem allihopa. Och likadant kan ju vi göra våra kassar efter om vi ser att oj, nu har vi mycket fransyska kvar. Då kan vi lägga i en fransyska i den kassen och så kan vi hjälpa till också och tala om hur man kan tillaga den. Men hur många djur är det vi har haft under året nu då? Solskinsfarmarna som är det delägda bolaget som äger Highland Cattle-besättning som vi äger då tillsammans med ett antal här i bygden. Mm. Alltså som mest, vi peakade på 70 djur innan vi då började slakta av. Nu har vi slaktat av ganska många kor i år och föryngrat, plockat in. I och med att vi har haft möjlighet också att vi har fått in många kvigor. Och då har vi på det viset kunnat slakta kor som det har varit något problem med. Antingen att de inte haft kalv varje år, eller att vi hade en som inte klarade av där kalven dog. Om det är lite dåliga spenar eller olika sådana. Det är de tyser till kalven. Ja, ja, precis. Nu har vi drygt 60 djur just nu. Och sen om några månader så kommer vi ju lägga till, då kommer det ju födas en 20 kalvar igen. Jag kommer inte ihåg exakt, men drygt 20 kor och kvigor har vi ju som är dräktiga nu. Men om man tittar statistiskt så har vi, det har gått bättre för solskinsfarmarna i år än vad det har gjort tidigare då med försäljning och så. Ja, vi har ju ökat stadigt. Men hur ligger det till med statistiken för YouTube-kanalen då? Tjänar vi några pengar på det? Ja, alltså det har vi ju inte, om vi ser till pengarna så tror jag rena intäkter, hade vi högre intäkter förra året. Och det är ju generellt på YouTube med konjunkturen, de som lägger upp annonser. De som köper annonser på YouTube så ger de inte lika, betalar de inte lika mycket. På det som jag tycker är spännande att titta på, det är ju hur har det förändrats vilka som tittar på våra filmer. Det här har det ju förändrats. I år så kan vi ju konstatera att det verkar som att de som är 65 plus gillar bandsågverk. För nu när vi har lagt upp mycket filmer om bandsågverk så har vi alltså ökat andelen 65 plus som tittar på vår kanal. Som var högt redan innan. Ja, det var högt redan innan. Då var det, för mig att det var 27% förra året. Och nu i år är det då 36% som är över 65. Över 65 som använder och tittar på YouTube av alla som kan titta på vår kanal. Ja, och det är ju många, det märker vi ju när man träffar folk. Så jag gör, nej men det vet jag, herregud, det vet jag att ni har gjort. Jag har ju sett på YouTube. Och det är ju alla möjliga åldrar. Men vi vet ju själva, min far, han är 94, han följer kanalen slaviskt. Nu är det ju så att YouTube visar ju inte det över 65, så visar de ju inte längre uppdelat. Annars har de ju i 15 års... 15-10 år. Ja, och därför så ser det ju kanske lite extra. Hade de delat upp det i 65 till 80 och sen över 80 så kanske det hade varit. Ja. Och tittar vi på var ni finns, alla ni som tittar på våra filmer, så har vi ju ganska naturligt flest svenska tittare. Det är 88% som tittar från Sverige. Och sen har vi våra närmsta grannländer, Norge och Finland. Där har vi 3% från Norge och 2% från Finland. Och sen har vi ändå 7% som är från andra länder. Ja, som tittar på en svensk kanal. Men det kan de ju göra också för att vi har börjat översätta, eller vi textar alla filmer och vi har gått tillbaka och textat bakåt också ungefär 1,5 år nu tror jag nästan. Att alla filmer finns textade på både svenska och engelska. Tittar vi hur det är nu så är det ju då alltså 45% av de som tittar på våra filmer som har svensk textning på slaget. Det tycker jag är... Det trodde man inte. Nej, det trodde jag absolut inte. 2% är det som har engelska påslaget. Det man kan tänka är ju att
de här 7% som tittar från andra länder. Vi har ju sådana som bor i USA men som kan svenska. Så att det kan ju fortfarande vara så att du bor någon annanstans och kan svenska. Och sen vet vi att det här bandsågverket TrackMet, det finns inte jättemycket filmer på YouTube. Och det är klart att kan du då bara från ett annat land och trots allt få det textat på engelska, så kan det ju vara lite intressant också att titta där. Mm. För vår förhoppning i alla fall, att det är en anledning till varför vi textar och publicerar med engelsk beskrivning och så också. Men då kommer vi inte in på det här. Vad tjänar vi för pengar då? Vi hade ju publicerat 55 filmer, eller med den här filmen. Mm. Så har vi publicerat 55 filmer i år. Men om vi tittar på vad har man tittat på vår kanal under året, så är det ju inte bara de filmerna som vi producerade i år. Utan det har ju väldigt mycket visningar som är från äldre filmer. Och då har vi alltså 58% av alla visningar i år. Det är från filmer som vi har producerat i år. Så vi har, vad blir det, 42% då alltså, som är äldre filmer. Och där är då 17% från filmer som vi publicerade förra året. Och 11 året dessförinnan. Och sen har vi 14 från filmer som vi har producerat ända sedan. Alltså det var ju någon gång 2008-2009 en gång. Ja, som vi publicerade de första filmerna. Det var ju Piltmaster, så det måste ha varit 2008. Det var ju när Nora var nyfödd som vi fick den. Och den filmen är den som har fått flest visningar på hela kanalen. Ja, den ligger någonstans 100 000. Jag vet 230 000 tror jag är visningar på en film där. Men om vi då tittar på intäkterna, då kan vi se att det är lite annorlunda fördelning. Att intäkterna som vi har fått under 2023, där är 53% av intäkterna från filmer som vi har producerat under 2023. Och 25% utav intäkterna som vi har fått nu i år, det är på filmer som vi gjorde förra året. Och att det är lite högre då, det är ju helt enkelt så att filmer om bandsågverk genererar inte lika mycket intäkter från YouTube som till exempel filmer om solceller. Filmer om ekonomi och framförallt ger högre intäkt per spelad minut. Det är alltså så att de som köper annonsplatsen i vår YouTube-film, de betalar mer i olika. Det beror lite på vilken bransch och hur filmerna klassas och så, vem som köper en reklamspot då. Och nu är det ju så, vill man inte ha reklamspotten så kan man ju välja att ha YouTube Premium. Mm. Och då slipper man all reklam på YouTube. Och det kostar en summa per månad till YouTube då. Och då har du ingen reklam alls. Men då får vi en del av den intäkten istället. Men det är ju en väldigt, väldigt liten del än så länge. Men det vi kan se nu i år då, förra året så var vi på dryga 20 000 på intäkter. Medan med i år så har vi inte riktigt kommit upp i 20. Men inte så långt ifrån. Det är ju inte pengarna som är den största drivkraften. Sen vill man ju fortfarande ha in... Det tar mycket tid, det gör det. Och vi har ju sagt att jaha, då får vi väl göra filmer om solceller då. Fast nej, vi vill ju inte bara göra filmer om solceller. Vi vill ju, och man blir ju sporrad av också när man ser att ja, men bandsågverk är ju verkligen någonting som folk är intresserade av. Även om det inte ger då lika mycket pengar. Nej, och sen så ger ju inte heller filmer om djuren. Kanske inte heller ger så mycket per tittning. Men det är ju ändå någonting som vi vill sprida och som är en stor del av vad vi gör på gården. Och det är ju det som vår kanal handlar om, vad vi gör här på gården, oavsett om det är statistik om solceller eller om det är vår användande av elbil eller då skog och djur. Den småskaliga gården, att vara lite entreprenör på den småskaliga gården, det är liksom där vi vill sprida och visa att det finns olika sätt. Det finns inte bara en lösning. Och andra som inte är på just den gården som vi är, de har ingen aning om vad som kan fungera här. Och framförallt vad vi vill ska fungera för oss. För det är en helhet med det holistic management och sådana saker där. Då. Så, ja. Men
att få hjälp att sprida det, det är ju väldigt tacksamt. Och det gör ju du som tittar genom att se till att prenumerera på kanalen. Inte bara för att få reda på att det kommer nya filmer, utan för att visa att det finns ett intresse kring den här kanalen. Och då är den där lilla trycket på att prenumerera på kanalen väldigt viktig för oss. Och inte minst så är det ju så att varje gilla-markering på en film, det säger nästan mer än visningarna. För då vet man att det är verkligen någon som har tittat och bemödat sig att trycka gilla. Då betyder det betyder mer, mycket, mycket mer än en visning att man trycker en tumme upp under filmen. Inte bara på vår YouTube-kanal, utan oavsett vem som gör filmer på YouTube. Så den där gilla, det, tryck på den om du hittar någonting som du gillar. Och gärna kommentera. Mm. Det är jätteskönt att ha en dialog, för det hjälper ju också. När man har gjort en film så vet man, vad var det som var bra här egentligen? Eller hur kunde vi gjort det bättre? Ja. Och ha frågor som vi sedan kan göra nya filmer av. Mm. Eller om man har varit otydlig i någonting. Eller ibland så får man ju en fråga och så tycker man, vadå? Men det sa jag ju i filmen. Men då kanske, jag kanske sa det så sent i filmen. Och då kanske jag inte, det kanske inte var tillräckligt intressant för att hålla. Och då kan man tänka på det. Till en annan film att se till att hålla i. Och att man får tips på saker som man kunde ha gjort annorlunda kanske. Mm. Så också att böcker och artiklar och läsa och så för att ta sig vidare. Det blir 2024 nu då. Jag säger att det blir. På något sätt så kommer det gå mot en bastustuga. Måste jag ju hålla den drömmen i liv. Och då lova att det blir bandsågsfilmer kring det. Och lite stolpverksfilmer. Och sen kommer vi ju fortsätta, så ni får följa våra Highland Cattle. Och så vi får se vad händer nu med de här bitarna nu som vi betar och ställer ut balar på nu i vinter. Och hur blir årstiderna nästa år? Och hur många kalvar som vi får? Det finns mycket kvar att göra film om. Och du kanske har något ytterligare som vi borde göra film om. Skriv jättegärna det som kommentar här, så vet vi vad ni vill ha en film. Ska vi säga hej hej från Sundbult och tacka för det här året och alla ni som har då tittat och gillat och prenumererat och så under detta året. Det har varit väldigt härligt att få göra de här filmerna, och det är ju mer än en film per vecka, så förhoppningsvis har ni haft någonting att titta på. Och ni som inte har tittat på filmerna, så finns det spellistor för varje säsong bakåt ett par år. Så det finns en spellista på, om man går in på kanalsidan, som heter säsong 2023. Där ni kan börja titta på alla de här 55 filmerna genom det här året. Men vi säger väl helt enkelt hej hej från Sundhult.